Då startar vi mötet och agendan idag är lite längre än vad den brukar vara. Vi har lite informationspunkter både från ITIC och från Dundret som kommer att komma på det här. Och därför blir det lite fler punkter. Men som vanligt information om mötet har vi gått igenom, syftet med mötet, ordningsregler, mötets öppnande, lista på inbjudna aktörer, lägesbild från kommunen och länet som vanligt. Kommunikation har en egen punkt. Sen har vi då information från regionen, från ITIC och från Lundet. Vi ska försöka hinna med allting inom en timme här. Så vi ska rassla på restriktioner och rekommendationer. Kommer vi också gå in på lite grann. Eventuella frågor, information om kommande möten och ny mötestid. Och mötet oss avslutande, alltså 15 punkter. Många av dem väldigt korta. Så att. Syftet med mötet är ju då att dela information, samverka och samordna hanteringen av covid-19. Målet är att vi behöver bereda beslutsunderlag till aktörs gemensam inriktning och samordning i syfte att effektivisera användandet av samhällets resurser. Du har ringt in till mötet så avaktiverar du ljudet genom att trycka stjärna 6 på telefonen. Har du ringt in via telefon så slår du av kamera och mikrofon högst upp till höger på de här ikonerna för kamera och telefon. Och vill du då komma till tal så ropar du bara upp ditt organisationsnummer eller skriver räcker upp handen i chatten så ska vi se till att du får ordet också. Jag fördelar ordet och observerar att det här mötet endast har sig att behandla öppen information så vi delar inga hemligheter på det här mötet. Så, jag lämnar över ordet till Monica Flodström, vår kommundirektör. Ja, hej och välkomna allihopa. Jätteroligt att se att vi faktiskt tror jag är ännu fler än vanligt. Och det är, tyvärr kanske har att göra med den bild som vi också kommer att redovisa idag. Där vi då har lite sämre siffror nu. Men jag lämnar över till dig Andreas och så hoppar jag in när jag så känner. Yes, det blir jättebra. Ja, vi är 47 deltagare för tillfället och det är ju jättebra. Så vi hoppas att vi har mycket nyttigt att delge er. Tack ska du ha Monica, vi fortsätter. Listan på inbjudna aktörer är inte kompletterad. Däremot är det många som får den här inbjudan. Och vi fortsätter skicka ut inbjudan till alla som vill ha den. Som Monica sa, det är lite dystrare siffror nu för länet i helhet och även Gällivare som givetvis får sig en släng av det. Säger inte jättemycket den här bilden mer än att vi har en topp under den här tiden. Vi har den högsta smittspridningen i länet sett under hela pandemin just nu, tyvärr. Och så här ser det ut. Vi hade 827 bekräftat smittade vecka 8 och 1115 och vecka 9. Det är den högsta siffran uppmätt under hela pandemin. Och det får ju våran vecka 25-26 här när det gäller vad det var som absolut värst. Så det ser ut som en litet fartgupp jämfört med de mängder smittade som nu finns. Och det är ju stora delar kustregioner men det finns nästan överallt. Så vi kommer in på det här. Och då ser vi att det är flera och fler kommuner som hamnar på röda markeringar. Luleå har jättestor smittspridning. De ligger på 6,66 promille, eller 6,66 i incidens ska jag säga. 520 nya fall förra veckan. Piteå stiger, Boden stiger. Det finns de flesta kommuner stiger. Det är Arjeplog, Arvidsjaur som är undantaget. Norrbotten ligger, om man ser stapeln näst längst ut i höger här, på 4,46 i total incidens för Norrbotten. Medan Sverige i riksgenomsnitt ligger på 2,68, så vi ligger väldigt, väldigt högt över riksgenomsnittet också. Vilket visar då att det är en hög smittspridning i Norrbotten för tillfället, sett även i jämförelse med andra län. Gällivare har gått från, vi hade 14 fall. För 2 veckor sedan, vi hade 63 fall förra veckan. Så det har ju också ökat med lite drygt 350% eller någonting. Långt ifrån högst i länet, men en hög incidens på 3,59.
Så vi ligger på sjätte plats i länet nu, tyvärr från fel håll. Så vi ligger sjätte högst i incidens. Vi hoppas att vi kan få stopp på det här givetvis så fort som möjligt. Och tillsammans kan vi göra det. Det är ju så. Det är vi befolkningen i Gällivare som måste sätta stopp för det här och se till att vi håller restriktionerna, för annars kommer det inte att stanna. På väg åt fel håll helt enkelt. Det är sammanfattningen. Har ni några frågor kring de bilder jag visar så får ni bara hoppa in och avbryta mig och ställa frågan på stående fot. Ser vi då antal på vårdavdelning och på IVA så har vi nu 14 094 smittade i Norrbotten. Till skillnad för, inom parentesen, i förra veckans siffror, inte gårdagens utan förra veckans. Det går ju fram och tillbaks under en vecka, men jag jämför här veckovis i och med att vi har veckovisa möten. Så, inlagda på vårdavdelning, siffran jag fick i morse var 28, 27 förra veckan, så det är en till där. Och det har väl gått lite fram och tillbaka, det kanske Torbjörn kommer att redogöra för sen när regionen tar ordet. Inlagda på IVA i Norrbotten är 6 stycken, det var 8 förra veckan. 3 stycken utomläns, då har jag skrivit in det som IVA övrig. De är inte inlagda i Norrbotten utan de är slussade till andra län. Avlidna i Norrbotten, tyvärr har ju den också stigit med tanke på att smittspridningen stiger. Eller siffrorna för det stiger och stiger också antal avlidna oftast. Från 204 till 213 i veckan. Vem har igång ljudet? Är det någon som kan? Tack. Tyckte det var. Så. Antal på avdelning gäller var det 6 och på IVA gäller var det 1. Så att det ligger inne lite folk på grund av det här just nu också. Även här i Gällivare. Testerna har stigit ganska ordentligt. Vi hade förra veckan kring 5000 tester och nu har vi 7355 stycken föregående vecka. 1155 av dem då positiva. 15,7%, vilket inte är någon bra siffra alls. Och ni ser att staplarna sticker iväg. Testfrekvensen ökar men även antal träffar tyvärr. Så att vi ligger högt i länet. Antal avlidna, det har ju varit en litet glapp här där det inte har avlidit så mycket folk. Och nu de senaste dagarna har det varit någon enstaka, några stycken som har tyvärr avlidit utav det här. Och det är en konsekvens av att smittspridningen är så hög. Det här var en ny bild som Anders visade. Där de har gjort en mätning på den här överdödligheten under hela pandemin. Och den visar då från pandemins början där de första covid-relaterade dödsfallet inträffade då vecka 13 2020. Och sen har de följt det här då. Sett en överdödlighet sett mot de 5 senaste åren av samma period. Och jag tror... han sa att det var en överdödlighet på 186 personer tror jag under den här perioden i jämförelse med 5 tidigare år. Så att det finns en viss överdödlighet. Varje år dör det folk i influensor och magsjukor och vad det kan vara, men här finns en viss överdödlighet. Det är lite mer folk det här året än vad det har gjort tidigare. Tidigare 5 år. Sammanfattningen för länet, det är en fortsatt ökning. Det är 35% högre jämfört med vecka 8. 35% på en redan hög stapel gör ju otroligt mycket fall, många, många bekräftade fall. Så det är väldigt hög incidens i länet, sannolikt bland de högsta i Sverige. Vi har fortsatt hög incidens i fyrkantsområdet. Luleå har inte kommit i bukt med sin smittspridning utan det är väldigt mycket smitta där fortfarande. Mest oroväckande ökning i Boden. De har ökat 116% och Piteå 89%.
I och med att de har redan haft så mycket och ökar 116%, så är det betydligt fler än vad vi har, även om vi har en procentuell ökning som är större. Vi har bara gått från 14 fall till 63, men de har ökat betydligt mer. Gällivare plus 350%, Jokkmokk plus 75%, och läser man bara procentsatsen 350% så låter det ju fruktansvärt. Men som sagt, vi går från en ganska låg siffra, en väldigt låg siffra ska jag vilja säga, till en ingen bra siffra, men den är fortfarande inte i närheten av Boden och Luleå. Situationen i gränskommunerna förutom Övertorneå synes någorlunda stabil, skriver han. Haparanda har väl ökat något. Pajala ligger på låga nivåer. Och, ja, det går ganska bra för våra gränskommuner. Och små förändringar i inlandskommunerna i övrigt. Antalet fall och orsakade muterade virusmutationer stiger inte påtagligt hittills. Det tar ju några veckor innan de får svar på de här. Det kanske Torbjörn eller Ola kan redogöra för någonting kring det. Men det tar ett par veckor, om man har tur, att få svar om det är den här nya virusmutationen eller inte. Så vi vet inte hur det ser ut här i Gällivare med den riktigt. Men där de har kunnat testa och där de har fått svar så ligger det kring 11% den här virusmutationen. Den finns i Norrbotten, det gör den. Minskad smittspridning till äldreomsorgen, förmodligen då på grund av vaccinationerna. Och antalet människor som avlider i det här tenderar också att minska. Det är ju de äldre som faktiskt avlider i störst utsträckning. Och är de vaccinerade så dör det mindre folk, som tur är. Mm. Och så här ser det då ut i Gällivare, om man sammanfattar det. Totalt sett flest antal smittade i länet, sett under hela pandemin. Vi har ökande siffror i kommunen. Vi har gjort ett ganska ordentligt hopp från 0,8 till 3,59 incidens, vilket inte är bra. Det har stuckit iväg ordentligt. Och 63 fall föregående vecka och 14 veckan innan det. Och det är bara folkbokförda i Gällivare som registreras i statistiken. Vi har klusterspridningar till en tredjedel, lite drygt. Men två tredjedelar vet vi inte riktigt var, om det är andra kluster eller ifall, det har vi inte fått reda på, men vi vet att det förekommer en större klusterspridning, men vi kommer in på det. Vi har sjätte högst incidens i länet. Och ingen smittspridning fortfarande inom äldreomsorgen och hemtjänsten, och det hoppas vi ju verkligen att vi slipper, att vi kan hålla det utanför äldreomsorgen och hemtjänsten. Vi har haft en viss smitta hos personal inom skolor och verksamheten också förra veckan. Det blev ingen större spridning, utan det var två personer som var sjuka, och övriga har tydligen klarat sig enligt testerna. Vi skickar givetvis med en varning för den här nu ökande smittspridningen i södra delen av länet, och givetvis här också, att vi ska vara extra försiktiga med tanke på sportlov och allting sånt här. Vi kommer in på lite vädjan senare. Jag hoppas att jag har Anette Wiksten Åhl med mig. Har jag det? Jajamän, jag är med här. Då får du dra din förvaltning. Jag drar min förvaltning, och precis som du säger så är det ju fortfarande relativt lugnt. Vi har ingen smittspridning inom vård- och omsorgsboende och inte inom hemtjänsten eller hemsjukvården heller, vilket är väldigt skönt. När vi tittar på personaldelen så har jag inte heller fått någon information om att vi skulle ha någon smittspridning där. Så att jag hoppas att det håller i sig och att det här är effekten av att vi har vaccinerat. När det gäller vaccineringen så har vi ju, jag kan väl säga lite siffror här nu, 180 stycken har fått till och med dos 2. 270 stycken har fått dos 1. Och vi har faktiskt fått in ungefär 700 intresseanmälningar, alltså personer som vill vaccinera sig av 1000 personer som jobbar hos oss på olika sätt. Om jag säger 1000 personer så är även vikarierna med där. Det är därför det blir så hög siffra. För vi har ju också valt att vaccinera de vikarier som är inne hos oss mera ofta. Inte bara de som är inne ibland. Men det här är ungefärliga siffror, så det är inte alldeles exakta. Vi har, och det kan vi säga att det är skönt att det finns ett stort intresse av att vilja vaccinera sig. För våran farhåga var ju från början att
många skulle tacka nej till vaccinering. Och vaccinerar vi, är det många som vaccinerar sig, så ökar det ju skyddet. Och vi kan också skydda våra äldre bättre. Det jag vill skicka med också, det är att fortsätta iaktta försiktighet. Att fortsätta följa restriktionerna trots att folk börjar vara, eller delar av i alla fall hos oss börjar vara vaccinerade. För jag tror att vi får inte plocka ner garden än, och det är det vi ser ut i samhället nu. Så det vill jag göra som ett medskick. Tack för mig. Tack så mycket, Annette. Har vi några frågor till socialförvaltningen? Det är tyst. Det är jätteviktigt att vi fortsätter det här väl genomförda arbetet med att hålla den här smittan utanför våra äldreboende. Även om folk är vaccinerade, så är det inte ett 100% skydd. Om än att procenten för skyddet är ganska stort eller högt. Men vi ska vara försiktiga fortfarande. Och vara rädda om den personal som vi har. Framförallt för alla där är inte vaccinerade fullt ut än. Men det kommer. Men vi hoppas att alla kan fortsätta vara försiktiga även om vi nu har vaccinerat våra äldre. Ja, allihopa skulle jag vilja säga, Annette. Stämmer det? Ja, hon hörde kanske inte min fråga. No. Vi går vidare till... Andreas, vad sa du? Jag hörde faktiskt inte din fråga. Jag frågar, visst är det så att vi har vaccinerat alla våra äldre? Alla våra äldre vaccinerade, ja. Alltså inom socialförvaltningen. Ja. Precis. Yes. Jo, exakt. Inte inom hela Gällivare kommun, utan inom socialförvaltningen. Nej, men då har jag fått rätt information. Bra. Tack för det. Barn och utbildning. Eva Martinsson eller Karin Eriksson, har vi någon med oss? Ja, Eva är med. Jag tror att Karin kanske också är med. Vi har lite information den här veckan. Vi tvingades ju i förra veckan att stänga vår verksamhet på särskolan. Vi hade två smittade, men också fler som var hemma med symptom. Det visade sig sen att det inte var covid det handlade om för andra. Men det handlar ju om en väldigt känslig verksamhet där vi har också en elevgrupp som inte heller klarar av att ha så många okända personer, vikarier, inne i verksamheten samtidigt. Men vi har kunnat köra fritidsverksamhet den här veckan enligt plan. Den här veckan är det ju också sportlov, och jag vill uppmana till stor försiktighet när det gäller aktiviteter under lovet. För vi såg redan förra året att smittan i samhället gick upp efter loven. Då man kanske har aktiviteter där man umgås med personer som man normalt inte träffar. Man träffar personer kanske från andra delar av Sverige, man umgås på ett annat sätt. Och där är det jätteviktigt att inte komma tillbaka till skola eller till förskola med någon form av förkylningssymptom. Också att man är extra försiktig om man träffar de personer som nu är konstaterat smittade, om man varit i kontakt med dem. Och vi ser att vi får in anmälningar, både barn som är konstaterat covid-smittade, framförallt då elever i skolåldern, ska jag säga, och också enstaka medarbetare, men alltså inga klusterspridningar på det sättet, utan vi ser oftast en familjekoppling. Vi har också drabbats, ska jag säga, av de nya regler som gäller för gravida medarbetare. Där vi har medarbetare som går hem då från vecka 22, då det finns en utökad risk som Socialstyrelsen har utrett för att man föder sitt barn för tidigt. Och det betyder att vi har en hel del luckor i vår egen bemanning, och därav är det extra viktigt att inte övriga medarbetare drabbas av förkylningssymptom och annat. Det här kom ju väldigt hastigt på. Det kom information om det på torsdag. Och redan i början av den här veckan så har vi gjort bedömningen att vi har inte medarbetare i förskolor och skolor som kan jobba hemifrån. Och alltså ska de ha möjlighet att ta ut graviditetspenning, alltså redan från vecka 22. Så att vi går kort och underbemannat där vi nog hade räknat med att man skulle behöva, eller att man skulle kunna jobba betydligt fler veckor i verksamheten. Men så ser det ut just nu. Tack så mycket, Eva.
Har vi några frågor till barn och utbildning? Ingenting där. Då går vi vidare. Nästa förvaltning på tur. Ungdom, fritid, kultur. Det är någon som har räckt upp en hand här. Ett ögonblick ska vi se. Pilejärvi camping. Jag undrar om det är några skolor eller mellanstadie eller högstadie eller lågstadieelever eller skolor som är stängda på grund av att barn har fått blivit konstaterade för covid. Nej, vi stänger ju inte på grund av att vi har enstaka personer som är smittade och vi har som sagt inga utbrott. Förra veckan hade vi särskolan stängd, inte som en smittåtgärd utan utifrån att vi hade personalbrist i en känslig elevgrupp. Och det visade sig alltså att det finns covid-smittade i den personalgruppen, men det var inte så att alla som var hemma hade drabbats av covid utan det var helt, om man säger, vanliga förkylningar. Okej, tack för det. Bra, har vi några ytterligare frågor? Nej, då går vi in på ungdom, fritid, kultur. Jag hoppas att Sara är med oss. Det är jag. Det är sportlov för fullt. Och eftersom regeringen inte har förändrat några restriktioner och rekommendationer så kvarstår ju de som tidigare har gällt. Det känner ni igen sedan tidigare att är barn och ungdomar födda 2002 eller senare som får vara med i arrangerade aktiviteter inom både kultur och idrott. Under sportlovet så har vi många aktiviteter. De är i stora delar fullbokade, vilket är jätteroligt. Men det är också viktigt att om man inte kan komma att man faktiskt avanmäler sig så att det finns plats för någon annan att träda in. Och naturligtvis att man bara kommer om man själv och barnet är helt friska, symptomfria. Mindre barn kan naturligtvis behöva få sällskap av förälder eller vuxen. Till aktiviteten kan man släppa barnen själv in i aktiviteten så är det bra. Så att vi är så få som möjligt i lokalerna och även i utomhussamlingar så att vi undviker trängsel. Så vi behöver alla hjälpas åt, inte minst nu när smittspridningen är så hög som den är. Se till att vara extra försiktiga, tänk ett extra varv, håll avstånd och håll på hygienen. Men i övrigt så fortsätter alltså verksamheten som tidigare och nästa vecka är det mer vardag igen. Tack så mycket. Jag har satt det här med fet stil där du har skrivit längst ner just att det är så pass viktigt att vi måste gemensamt visa att Gällivare kan bromsa det här. Det är bara tillsammans vi kan göra det. Nu vet jag inte, Pilejärvi, har du kvar handen uppe eller har du en fråga? Jag har en fråga. Jag tänkte bokbussen nu som skulle komma den 16/3. Kommer den att komma eller är den också inställd fortfarande? Efter vad jag vet så ska den gå, absolut. Nu har vi ju flyttat färdigt och vi har åtgärder för att sköta smittskyddet även där. Det gäller naturligtvis samma sak. Det är en liten trång buss så håller utanför. Tänk gärna efter innan vad man vill hämta för böcker och var noga med hygien och avstånd. Tack. Tack för det svaret. Har vi några ytterligare frågor till ungdom, fritid, kulturförvaltningen? Ingenting. Då går vi vidare. Jag har bakat in det här budskapet tidigare presentationer. Jag gör det den här gången också. Nu är det väl ännu rödare att det här är viktigare än någonsin att vi följer det här budskapet under sportlovet. Vi ska följa det alltid, men framförallt nu under sportlovet när folk är lediga och kanske umgås med folk utanför sina normala umgängeskretsar. Så försök umgås endast i mindre sällskap tillsammans med dina närmaste. Dela inte boende eller umgås inomhus på nära håll med dem utanför ditt sällskap. Håll avstånd och undvik situationer där det är risk för trängsel. Har man symptom ska man stanna hemma. Det mantrat har gått sedan början av den här pandemin och det måste vi se till att hålla nu. Och det gäller ju även givetvis då ifall du är bortrest och har hyrt en stuga någonstans så ska du hålla dig i stugan tills. Om du har minsta symptom och inte vara ute och vistas bland folk. Måste du resa så gör det på ett så smittsäkert sätt som möjligt både inom och utom länet.
Och planerar du en resa så planerar också för att du ska kunna ta dig hem på ett smittsäkert sätt om du utvecklar symptom för covid. Reser du med bil så tänk på att du kan behöva lite extra tid i och med att bensinmackar och vägrestauranger också räknas som handelsplatser. Och de har ju begränsningar på hur många de får ta in i butiken samtidigt så det kan ta lite extra tid. Och så undvik gärna aktiviteter där skaderisken är hög. Och det är för att avlasta vården. Brutna ben eller liknande är ingenting bra för vården för tillfället. De är belastade som de är. Så vi önskar att man undviker sådana aktiviteter. Samt, ska se om Alexander är med oss eller om Monica har någonting att säga från Samt. Monica här, jag tror inte vi har något särskilt att rapportera just om Samt idag. Okej, okay. Vi går vidare till nästa förvaltning som är miljöbygg och räddning och hörifrån vi har Henrik Lyngmark med oss. Jag är med, hör ni mig? Jajamän. Nej, men det är väl egentligen ingenting nytt så från tidigare gånger, men som sagt, vi är ute lite mer frekvent nu ute på serveringsställen och kollar så att vi förhåller oss och att vi inte skapar trängsel. Och det jag har fått till mig är att det ser bra ut. Och efter de här sportlovsveckorna det så kommer vi återgå till att vi egentligen responderar eller att vi åker ut vid klagomål. För att vi har sett att det finns en bra följsamhet i samhället just nu. På serveringsställen. Ja, men jättebra. Tack ska du ha, Henrik. Har vi några frågor till miljöbygg och räddningsförvaltningen? Pilier, vi har räckt upp handen. Nej, jag hade inga frågor. Det var bara då att jag fick inte bort den där. Jaha, okej. Okay. Yes. Ja, men bra. Bra. Tack så mycket Henrik för den dragningen. Kommunikation och Maria Lindgren, har du någonting du vill delge på den punkten? Nej, men som vanligt så vill jag ju påminna att ni kan gå in på vår hemsida och vi lägger ju ut när det händer någonting så fort vi bara kan även på våra sociala medier. För att allmänheten ska kunna ta del av det här. Att vi idag bandar in den här konferensen gör ju också en möjlighet för att kunna delge det här till allmänheten. Så att vi inte går miste om viktig information. Att man även när man bor i Gällivare kan få en fördjupning av covid-läget. Det var väl inte så mycket mer jag hade att tillägga. Nej. Jag vill ju framhäva våran hemsida i alla fall just för att det är där ni ska få den senaste informationen och den informationen är korrekt. Vi lägger inte ut någonting vi tror utan vi lägger ut sånt vi vet. Så där har ni en källa till kunskap ifall ni vill ta del av information kring det här. Och vi påminner också återigen att den nationella informationen som gäller hela landet finns att läsa på krisinformation.se. En jätteviktig länk. Absolut, så det är lätt att hitta information där också. Till och med jag klarar av det, så det är hur lätt som helst. Tack Maria. Har vi några frågor kring kommunikationen? Nej, ingenting där. Då rullar vi på och vi kommer att gå in på information från Region Norrbotten. Jag såg till och med Torbjörn och Ola på bild en liten stund så jag vet att de är med oss. Jajamän, här sitter vi med munskydden på faktiskt. Vi är ju inom 2 meter, jag och Ola. Tack för ordet. Plus 350% i Gällivare. Det kan vi inte se som något annat än ett misslyckande. Det är lite funderingar här också på om det skulle kunna vara någon brittisk variant eller inte och vi väntar fortfarande på provsvar kring det. Men fortsatt är det som gäller. Det som vi har mantrat om hela våren, sommaren, hösten, vintern. Håll avstånd, tänk på handhygien, undvik trängsel, stanna hemma.
Och är det så att du inte kan undvika trängsel, som jag och Ola här idag till exempel, då använder vi munskydd faktiskt, då vi sitter här bredvid varandra. Ditt beteende, de ger konsekvenser för min personal. Som det är nu så är vi väldigt överhopade med patienter. Och som man har sett i smittsiffrorna som har varit, och det handlar om att det är mestadels personer som är i arbetsför ålder. Så det är ju vi som arbetsgivare som måste föregå med gott exempel. Och verkligen vara den där personen som gör en skillnad. 63 stycken den här veckan, förra veckan, det är inte acceptabelt. Om man lyfter blicken lite grann och tittar ut mot Jokkmokk och Pajala också, så då hamnar man ju upp totalt i siffran 86. Om vi blandar in Kiruna i det hela så är vi uppe i 142. Varför pratar jag om dem då? Jo, för att de här personerna, om de blir dåliga i Jokkmokk och Pajala, covid-patienterna, då hamnar de också här i Gällivare. Kiruna skickar hit de som kräver ytterligare en högre vårdnivå. De så här som hamnar på Sima, de vårdas här i Gällivare då de är Kiruna-bor. En liten glädjande nyhet är dock att landet minskar. Men som ni har sagt här tidigare under dagen, länet ökar. Framförallt här hos oss. Övrigt från kommunerna, vi hade information från kommunerna som vi fick igår. Jokkmokk har en smittad i deras verksamheter på Säbon. Gällivare som vi sa hade noll, jättebra jobbat. Pajala hade inte heller några smittade. Kiruna hade endast en smittad person på ett Säbo. Men som sagt var, fortsätt att hålla i och håll ut, och vi får polisa varandra här nu lite grann. Jag lämnar över ordet till Ola. Ja, hej. Sanning och förnuft är ju sällan ovänner, men sanningen är nu att förnuftet har svikit en del, och jag tycker det är en fullständig katastrof. Vi får ju vara slutstation som vanligt. Vi kan inte operera de här patienterna som vi har pratat om tidigare. De får stå på kö igen. Det kommer bli en vårdskuld som heter duga längre fram. Personalen är trött och slut. Vi får omfördela och nya igen inom sjukhuset och ta från andra ställen för att matcha behovet. Skillnaden mot i våras är att nu har vi dessutom ett hårt tryck med vanliga patienter som höll sig hemma, som inte heller var bra, men nu har vi dem hos oss dessutom. Vi har inte heller fått vaccinera färdigt våra personal som dessutom är sjuka, både i covid och annat. Så att vi har ett dåligt läge när det gäller personalstatusen. Sen tycker jag den tredje aspekten är att respektera våra nära och kära. För många av dem som vi ser som är smittade som hamnar hos oss, de har ju blivit smittade av ungdomar, alltså barn och barnbarn. Så smittan är överallt. Det är på arbetsplatsen, det är att man fikar med sin granne, det är när man och gymmar eller gör annat. Enligt smittspårarna så är det fullständigt överallt. Då är funderingen, vad kan vi göra ytterligare nu då istället för att bara hålla i och hålla ut? För vi har redan fallit på målsnöret. Jag sa ju för några veckor sedan att det här bara toppen på isberget. När det börjar komma någon typ av brittisk variant vid kusten. Den där isberget är här just nu. Så då måste vi göra någonting nytt. Vad är nytt nu då? Chefer tror jag måste ut och visa föregångsmannaskap och prata på sina arbetsplatser allvar. För det är så att många sköter sig, men väldigt många sköter sig inte. De som inte sköter sig är de som är orsakar till att det är som det är. Är det så att vi ska använda munskydd när vi har trängsel? Ja, det är stöd i FM när det gäller kollektivtrafik. Men det är inte någon större belastning i Malmfälten. Däremot när vi är på ställen där vi är inom 2 meter, då kanske man ska gå ut och ha munskydd. De fantastiska insatser som jag gör på mataffärer, att man kan hämta mat, att det sprider sig nu i lokalmedia och så vidare, är fantastiskt. Men att man själv handlar och tittar och ser att det går fortfarande gamlingar hand i hand, två och två, trots att de går mot skyltar där det står handla ensam. Men ska vi sätta in insatser där, att be dem att vara en som går in och en får stanna utanför? Det görs inte idag, det kan man göra om man vill. Ytterligare, man kan säga ifrån. Det är helt okej att säga, du är bortanför den här gränsen, eller innanför gränsen 2 meter, jag vill att du backar. Att våga säga ifrån. Det handlar om respekt för varandra.
att vi inte nu är blyga utan vågar säga till. Men framförallt nu, det sitter en massa chefer och lyssnar här. Var föregångsman och kvinna, var ute och tala med personalen. För det finns fortfarande de som inte har förstått allvaret i det här. Detta är ett sämre läge än någonsin. Jag hoppas att min bild är väldigt tydlig av var vi befinner oss. Tack. Slut från regionen. Tack så mycket för den informationen och tack Ola för din tydlighet. Pilier, vi har räckt upp handen. Jag tycker det är bra att man säger ifrån eller att personalen säger ifrån. Jag var på lasarettet i Kiruna igår. Och jag måste säga, där är en fjärdedel har inte ens munskydd när de är innanför väggarna. Inne i sjukhuset. Hur sköter sjukhuset den här delen då? Vi får ju vara lika polisande mot varandra här. Det är ju klart att det är jättetråkigt det du säger om Kiruna. Jag tar verkligen med mig det och pratar med chefen där. Det ska jag göra. Tack för informationen. Ja, och det finns ytterligare ett ställe vars man måste titta på. Och det är i väntrummet när du ska in till vårdcentralen. Där står man ute tillsammans med de som ska till apoteket. Det finns inte möjlighet i denna värld att du kan hålla det här avståndet. Det är helt omöjligt. De måste hitta ett nytt kösystem eller släppa in till apoteket från ett annat håll. Det finns en dörr du kan gå in. Jag tar med mig det och pratar med den som är sjukvårdsledare i Kiruna. Ja, ja. Tack för informationen. Tack. Jag ska bara tillägga då att regionen har gått ut informationsmässigt och sagt bör, och det är inget skall. Däremot har vi i Gällivare agerat så att vi delar ut munskydd till de som inte har med sig. Så vi har försökt att gå ett steg vidare hos oss. Men det är så att högst upp har man sagt att det är ett bör, så tyvärr har vi inget skallkrav. Tack. Ja, men det är ju väldigt märkligt att man inte har det. Det står att du ska ha munskydd. Varför har man inte en som står där ute och talar om att utan munskydd kommer du inte in? Vi kommer aldrig att få bort den här smittan om inte ens det inom sjukvården finns riktiga direktiv. Det här att man ska, helt vansinnigt. Ja, vi är av samma åsikt. Yes. Bra. Tack för dina synpunkter, Pirjärvi. Vi ska gå vidare, men tack så hemskt mycket för informationen i regionen, och vi behöver nog höra det allihopa. Att, och kan vi tolka det här, de här bör-kraven som ett ska-krav, i alla fall i Gällivare, så kommer vi nog komma långt. Mycket av de rekommendationer som finns ska ju även utläsas som ett ska-krav. Så att vi hoppas att alla tar till sig de här rekommendationerna på bästa möjliga sätt och tillämpar dem också. Munskydd och alla andra rekommendationer som finns med avstånd och tvätta händer och så vidare. Det är ett måste, det är som Ola säger. Annars får vi inte stoppa det. Bra, vi går vidare från Region Norrbotten och går in till Aitik Boliden, och Josefin ska få ordet. Ja, men tackar. Jag får ju bara stämma in i det som Ola och Torbjörn säger, och det vi ser hos oss är ju att vi inte har lyckats sköta oss, och det hanterar vi nu konsekvenserna av. Jag tänkte att jag gör en liten recap av det jag sa förra veckan, så att de som kanske inte var med då får lite bakgrund. Vi tror utifrån vår smittspårning och det vi har gjort att det är så att någon har varit på jobbet och ovetandes spritt smitta under vecka 7. Det här har resulterat i att under vecka 8, slutet av den veckan, så har i alla fall 3 personer insjuknat, och tyvärr är det så att de har fått sina symptom mer eller mindre medan de var på jobbet, och det innebär ju att man såklart har utsatt andra för en risk att bli smittade där. Men vi har fått ett antal personer då som gick hem och som nu har konstaterat covid. Det var så vi fick kännedom om att vi hade något fall hos oss, och redan nu fick kännedom om det första av de här fallen, så började vi snittspåra, isolera och vita åtgärder för de som man hade träffats. Och när vi gjorde det arbetet så uppdagades det ganska snabbt ett antal ytterligare personer som var hemma med förkylningssymptom. Och vi ser nu att det verkar som att de här 3 har smittat i alla fall 10 andra personer. Vilket ju visar hur snabbt det här eskalerar. Vi hade en
person då som är troligtvis vecka 7, som har smittat 3, som har smittat 10. Sen är det så hos oss och som med många andra små orter så har man kärleksrelationer med varandra. Det här innebär att man kan, någon av de här 10 kan också ha smittat sin sambo eller sitt barn som bor hemma och sådana saker. Så det innebär att vi har fått ett antal tillfall. Så precis just nu så har vi 23 stycken bekräftade covidfall hos IT-anställda. De som har blivit smittade på arbetsplatsen tillhör samma del av organisationen. Men så finns det då, som jag beskrev, att det finns privata kopplingar som gör att man kanske tillhör en annan organisation. Vi har också 14 stycken personer som är hemma med symptom och som vi hanterar som misstänkta fall. Och det som vi framförallt gör är att alla som får någon sorts symptom som kan visa på covid hanterar vi som om de hade covid. Det vill säga vi smittspårar, informerar och ser till att snabbt testa de personer som man har träffat efter 2 respektive 5 dagar efter att man har träffat den här personen. Så vi gör i dagsläget ingen skillnad på om man har fått ett positivt provsvar eller inte. Nu börjar det trilla in personer som tidigare har varit misstänkta men där man har fått ett negativt provsvar. Men vi är ju hellre på den säkra sidan. Men det tyder på att vi har en dels en vanlig förkylning som går men också covid. Vi har gjort en himla massa olika åtgärder och jag ska inte gå in på dem i detalj, men i stora delar så handlar det ju om att göra mer av det vi redan har gjort och att skärpa upp efterlevnad. Men vi har också gjort förändringar i våra skiftscheman så att inte hela skiftlag kommer till arbetsplatsen samtidigt. De sprider ut oss. Ungefär samtidigt som det här uppdagades då förra veckan så kom ju också regioner med rekommendationer kring munskydd, så vi har även infört munskyddsrutiner på några ställen där det inte går att hålla avstånd. Vi har stängt vår restaurang så att det inte ska sitta några personer där och äta och träffas över organisationsgränser så. Väldigt mycket smått och gott som vi tar. Men det som vi framförallt har fått jättebra hjälp från att Viva med och som vi har fått igång är en storskalig snabbtestning av de här skiftlagen, men också andra skiftlag som är i gränstrakterna då för att kunna vara utsatta. Och vi testar dem nu, screeningtester 2 gånger i veckan. Och det innebär att vi sedan i torsdags förra veckan har genomfört ungefär 500 snabbtester. I början med jättefint stöd från Torbjörn på sjukhuset som ryckte in och gjorde lite snabbtester åt oss. Och nu har vi kommit igång i full skala i egen regi. För att säkerställa att de som är på jobbet inte är sjuka utan att veta om det. Och det, om jag sammanfattar då, så 23 bekräftade fall, 14 stycken misstänkta. Vi hanterar alla misstänkta som om de var covid och gör allt vi bara kan för att det här ska ta stopp. Och vi håller ju också mycket på med att informera allmänt i ITIC om just de här grejerna som Torbjörn och Ole lyfter upp kring att det är nu som vi gör en skillnad. Och vårt fokus här är ju också att stoppa smittspridning så att vi sluta bidra till en ökad smittspridning i samhället. Jag tror det var det jag hade. Andreas, är det något som du tycker att jag missade som jag borde ha informerat om? Nej, det hade vi diskuterat tidigare som Ola var inne på också. Det här med att det står mycket i tidningar om att det är klusterspridningar i Gällivare. Att ITIC står för en stor del av dem. Men det är trots allt bara 1/3 av fallen i Gällivare som är i ITIC. Så att 2/3 är inte där. Så den här smittan finns nog överallt, precis som Ola säger. Vi ska inte stirra oss blind på information om att det är en klusterspridning i ITIC som ställer till det för Gällivare kommun. Utan det är nog det är allt som sker utanför också. Det får vi väl vara tydliga med att säga. Nej, men och det försöker vi också föra hos oss. Vi har ju stora delar av vår verksamhet som är opåverkad, men vi försöker lyfta en medvetenhet allmänt. Och ska man se någonting som någon ljusning i det här, eller vad man ska säga, det är för tidigt att ropa hej än, men vi märker i den hanteringen vi har av våra misstänkta fall att i princip liksom de 2 senaste dagarna så har svaret varit jag är förkyld, jag har inte träffat någon. Och så behöver vi liksom inte göra något mer. Och det värmer mitt hjärta och märker att man har börjat ta till sig det här både privat och på jobbet. Bra. Tack så mycket för din dragning. Alltid bra att ni kan delta och delge lite klarhet i tidningsrubriken. Höll på att säga.
Ja, men det är såklart. Alltså, vi har ju inget att dölja. Vi vill ju bara hjälpa till så att det blir så bra som möjligt för helhet. Tack för att vi fick vara med. Ja, absolut. Då ska vi se om Pilejärvi har räckt upp handen igen eller om den står kvar sen tidigare. Nej, tyvärr, den stod kvar sen tidigare. Ja, är den nere. Är det någon som har frågor till Aitik Boliden kring det här? Ingenting, då tackar vi Josefin igen för deras dragning om läget hos Aitik. Då ska vi se, vi går vidare och där har vi då en information från Dundret. Jag fick en sista sekunden presentation här som Tobias ska få dra. Vi ska försöka dela ut den på ett lämpligt sätt. Var jag skulle hitta den igen. Där. Hoppades jag att den skulle ploppa upp. Vi gör så här. Och så gör vi så. Tänk om tekniken ville vara med för omväxlings skull. Det var kul. Nähä. Vi ska se vad det beror på. Vi gör så här. Så där, då bör ni se presentationen i alla fall. Stämmer det, Maria Lindgren? Ser ni presentationen från Dundret? Ja. Ja. Är Tobias med oss? Jag är med. Yes. Varsågod och ta ordet. Ja, tack så mycket. Nej, men det viktigaste för oss är att vi ska minska belastningen på sjukvården. Smittspridningen, den har vi jobbat ganska hårt med sedan förra året redan, när vi var tvungna att stänga ner. Slau har tagit fram ett arbete som heter tips för säker skidåkning, vår branschorganisation. Och när vi följer det arbetet så tycker ju FHM att det är rimligt att skidanläggningar får hållas öppna. Kan få läsa lite grann på första delen om ni vill. Automatiskt när man åker skidor så håller man ett avstånd och vi kan hålla ganska fint runt omkring lyfter och fållar och värmestugor är stängd och så vidare. Vi kan ta nästa bild också. Här har vi en rad åtgärder vi har gjort egentligen. Ja, men vi har stängt receptionen för försäljning. Det sker via lucka eller online. Inga värmestugor öppna. Vi städar extra oftare. Skyltar information överallt. Breda luftiga fållor. Coronavärdar ute som säkerställer att avstånden hålls i folle, handspritstationer, personalen har vi gått igenom. Vi har även spritt ut oss så de sitter inte flera ett fikarum utan vi har fem olika ställen personalen har fikar på. Vi har ökat öppettiderna för att minska trycket vissa tider också. Vi informerar alltid via sociala medier och hemsidor. Vi har en specifik sida som heter covid-19 på vår hemsida som man kan läsa mer på. Bokningar, försök och bastu. För att minska kontakten mellan campinggäster och så liknande. Ja, jag skapar en plan för skador och liknande. Det kan vi gå in på. Det kommer lite senare. Liftvärden till exempel. Nu hjälper bara till om gästen ber om det. Som i liftvärden hjälper inte till i onödan. Vi öppnar restaurang och där har vi också haft möbleraren efter lagen som gäller. Och satt upp en röd lampa och den kommer öppna idag. Vi kan ta nästa sida. Det viktigaste för oss är som sagt att vi ska minska belastningen på sjukvården. Och för att vi ska göra det så börjar vi egentligen på steg ett där vi nu informerar gäster om att alltid på sig skyddsutrustning så hjälm och ryggskydd för att undvika steg två. Då. Steg ett är även att vi preparerar backarna, så vi gör allt jobb som egentligen inte riktigt syns, med att vi ska arbeta proaktivt med att sänka skaderisken på Dundret. Och vi har mindre skador i år än vad vi hade förra året, trots att vi har fler besökare i år då. Nästa steg på en sån här eventuell nedstängningsskala, då ska vi börja stänga svarta backar och parken.
om vi bara ser ökad frekvens på skador. Nästa del är att då stänger vi röda backar så vi minskar så svårighetsgraden egentligen. Och sen steg fyra då öppnar vi, har vi bara öppet för säsongskort. Så då kan vi begränsa antalet människor också. Och sista steget är ju att då, om vi inte kan följa att det inte går, då hamnar vi i en situation som är i förra året, att vi hamnar på en nedstängning av anläggningen. Kan vi ta nästa bild också? Och sen vi har ju tät kontakt och följer utvecklingen hela tiden. Med. Om det gäller kommunen SLAO, vi har jättemycket hjälp av SLAO som är branschorganisationen som även för kontakt med Folkhälsomyndigheten och Länsstyrelsen i stort. Och vi har gjort en undersökning hos våra gäster som kollar hur trygga är de. Och 95% av alla gäster säger att de är trygga med hur corona hanteras på Dundra. Frågor? Det verkar inte som att det finns några frågor. Ja då. Right. Jättebra. Tack så mycket Tobias. Ja. Vi ska göra så här då. Och ska vi göra så. Och ska vi försöka ta tillbaka den presentation jag hade. Vi får fundera här ifall ni har några frågor till Tobias. Men jag ska plocka fram den här presentationen igen. Pili Järvis hand åkte upp. Varsågod. Har ni haft någon form eller har era gäster haft någon KVI? Har ni haft någon smitta överhuvudtaget hos er? Nej, vi har inte haft någon smittspridning överhuvudtaget. Vi har haft en person som har varit positiv i covid. Det är det enda vi har. Och vi har inte haft någon smittspridning bland gäster heller som vi vet om. Hur gör ni för att kunna ha, vi säger att om ni skulle få någon smitta, hur kan ni meddela era gäster? Har ni något speciellt adressregister eller någonting sånt? Hur jobbar ni med det? Jo, vi har ju, alltså, i våra livkort så vet vi exakt vem alla människor är. Boende har vi exakt vilka de människorna är också. Vi har ingen hög beläggning på ett boende heller just nu. Och vi har ju sociala mediekanaler och vi är ganska duktiga på att sprida information till våra gäster. Okej. Okay. Ja, för vi håller ju fortfarande stängt och vi får se när vi öppnar igen. Slut från oss. Tack så mycket. Och tack Tobias för dragningen. Har ni några frågor till Dundra kan ni skicka in dem till samverkan@gallibore.se. Ska vidareförmedla dem till Tobias. Bra, vi går vidare. Tiden är knapp. De här kan man väl inte säga för många gånger. Stanna hemma vid symptom, begränsa nya nära kontakter, håll avstånd, res på ett smittsäkert sätt, arbeta hemifrån om du kan. Håll en god handhygien och iaktta extrem försiktighet när du besöker personer 70 plus eller som till en riskgrupp. Tycker vi ska iaktta extrem försiktighet när vi träffar varandra också för tillfället för att få stopp på det här. Så att vi tillsammans kan vi göra det här. Det är helt säker på. Vi har gjort det förut och vi kan göra det igen. Ytterligare använd munskydd i kollektivtrafiken och som Ola var inne på, kanske ska överväga att använda munskydd om det så att du sätts i situationer där du inte kan vara mer än 2 meter ifrån andra människor. Så varför inte? Kommunerna rekommenderas ju fortfarande att hålla verksamheterna stängda för alla utom barn födda 2002 och senare. Det är inga nya direktiv som har kommit. Och gymnasiet bör bedrivas i kombination distansundervisning och undervisning på plats. Så jag hade hoppats vi hade haft tid att ta en dragning med information från gymnasieskolan. Men jag tänkte att vi tar en sån punkt nästa möte. Högstadieskolor har möjlighet att bedriva distansundervisning. Det är ingenting som görs i Gällivare för tillfället när vi inte har någon större smittspridning eller någon smittspridning överhuvudtaget på, som vi kan påvisa finns i skolan. Och därför finns ingen anledning att bedriva distansundervisning på högstadiet. Innan vi går in på information om nästa möte tänkte jag höra om det finns några frågor till någon av aktörerna eller till varandra i det här forumet. Är det någon som har någon ytterligare fråga kring någonting vi har dragit? Det är jättetyst. Vad bra, då har vi varit tydliga även denna vecka.
information om möten framöver. Här kanske Maria Lindgren kan hjälpa mig lite grann i alla fall. Vi planerar att från och med nästa vecka livesända de här mötena. Det här spelas in den här veckan för att kunna läggas ut. Men nästa vecka har vi arbetat fram något sätt, ska jag säga. Jag är inte riktigt insatt i hur, men vi ska försöka livesända det här då för allmänheten. Kan du dra lite grann, Maria, kring hur vi har tänkt upplägget kring det där? Vi sitter ju sedan en tid tillbaka och jobbar tillsammans med våran IT-avdelning för att få till de tekniska lösningarna. Och det betyder ju i praktiken att vi kommer att kunna gå ut med en inbjudan och en länk. Ni som är deltagare här kommer fortfarande vara inbjudna som deltagare och ha möjlighet till att kunna ställa frågor och vara gäster, medan de andra som kommer in utifrån kommer att vara åhörare. Så att vi kommer nu att göra en provsändning i slutet på veckan och verkligen säkerställa att vi får till det här. Och om nu tekniken fungerar som utlovat, så kommer vi gå ut med en inbjudan till det här i syfte att vi ska kunna vara transparenta. Vi får väldigt mycket bra information från våra förvaltningschefer, från ITIC och från Dundret. Och vi ser ju att det här att för oss att kunna vara transparenta och öppna och kunna ge en lägesbild är ju en stor framgångsfaktor också till att vi kan minska smittspridningen i samhället. Så att det är vårt mål. Precis. Syftet är ju att så många som möjligt ska få ta del av det här, och vi vill ju öka intresset i samhället, för att det är bara tillsammans vi kan göra det här. Och ju fler vi kan delge informationen, desto bättre. Varför vi väljer då att ha det som vi har det nu, att alla här som är inbjudna kan komma till tals och ta ordet, så att säga, men inte de som då kommer in som åhörare, för att vi ska kunna ha någon form av struktur på möten också, så att det inte blir polsk riksdag och alltihop. Men däremot så avhandlar vi ju inga hemligheter, och det är ju allmän information som vi vill ska nå så många som möjligt. Så därför tänkte vi prova den här versionen, och därför har jag då med punkten synpunkter på det här. Jag tar jättegärna emot synpunkter från er kring en sån här livesändning, om det är någon som har synpunkter kring det. Jag kan ju lägga in att det finns någon teknisk möjlighet till att man kan skicka in frågor från åhörare. Det betyder ju i praktiken att vi kommer ha en moderator på det här mötet som ser över de här frågorna, så att annars att du, Andreas, kan få hjälp med att hålla koll på dem samtidigt som mötet går. Ja, men det är jättebra. Mm. Ja, så att det är relevanta frågor och vi undviker någonting som inte passar in, så att säga. Är det någon som har någon synpunkter kring det här? Vi tar jättegärna emot synpunkter. Om det är någon som motsätter sig det här eller tycker att det här var ingen bra idé eller att det var en alldeles lysande idé, så tar vi gärna emot de synpunkterna. Filjärvi. Jo, jag tycker det är en jättebra idé. Men frågan som jag har, det är ju då lite om hur blir det med de här uppkopplingarna mot nätet, eftersom vi har väldigt dåligt uppkoppling upp hos oss. Kommer det att vara på samma nivå som man har nu, eller jag tänkte om det är livesändning, om det blir störning, väldigt mycket störningar. Vet ni någonting om det? Jag tror att det är svårt att förutspå. Allas egna uppkopplingar styr ju, men vi hoppas ju att det ska gå vägen. Vi är ju, det blir ju ett pilotförsök, så att säga, så att våran ambition är ju att Teams ska kunna klara av det här på ett bra sätt. Det beror ju såklart på hur stort intresset är. Det är ju svårt att förutspå för oss. Kommer det vara fler deltagare på själva team, eller är det så att ni går ut och man ser på någon bildskärm eller något sånt? Nej, jag är inte den som är mest tekniskt kunnig, eftersom vi har tagit hjälp av IT i det här. Men det kommer att vara precis som nu, fast det kommer att finnas åhörare som lyssnar. Och sen har vi en funktion att åhörarna, de kan inte komma till tals på mötet, men de kan skicka in frågor vid chatten. Och det är ju för att vi har ju en tid att hålla och passa, så att det inte blir för långdraget och att frågorna är relevanta.
Men vi kan ju som sagt inte förutspå hur stort intresset kommer att bli. Vi hoppas ju att fler kommer att kunna ta del av det här. Tack, och jag tycker det är en bra idé. Tack. Bra, jag tolkar det som att det inte finns några fler synpunkter eller tankar kring det här. Jag hoppas att fler håller med om att det, om det fungerar, att det är en bra idé. Men vi försöker köra det nästa vecka och förhoppningsvis att det funkar alldeles utomordentligt bra. Bra, vi har redan gått över tiden, men vi bestämmer att den 17 mars 2021 klockan 09.00 har vi nästa möte. Vi fortsätter med de här en gång i veckan, framförallt som det ser ut nu. Skulle det eskalera ytterligare kanske det blir ytterligare möten också, vi får se. Men jag hoppas att vi får löpande information från regionen om hur det ser ut. Just nu får vi siffrorna en gång i veckan. Men ja, vi önskar, det har vi gjort under hela pandemin, att få siffror lite oftare. Men har vi tur. Men som sagt, eskalera så kallar vi till nya möten, men just nu en gång i veckan. Och nästa möte 17 mars 2021 klockan 09.00. Har ni någon lägesbild ni vill delge oss, skicka in dem på samverkan@gallivare.se. Och den här presentationen, den digitala versionen, den inspelade, läggs ut då på vår hemsida tillsammans med PowerPoint-presentationen. Och, så ni kan ta del av den där i sin helhet. Sista chansen till ytterligare frågor. Är det någon som har någonting ni vill lyfta eller fråga om? Då tackar jag alla som har dragit någonting här, Tobias och Josefin och regionen. Och givetvis våra förvaltningschefer och kommundirektör. Har Monica någonting att avsluta med eller? Ja, jag kan väl bara säga att det är som alla andra också har sagt, att det är ju i den här ökningen som vi faktiskt kan göra skillnad. Du och jag och allihopa tillsammans, så att det är viktigt att vi tar tillfället i akt och gör det tillsammans. Exakt, som vi har sagt allihopa härifrån, att vi som kommun och organisation kan inte göra så mycket, utan det är befolkningen ute på stan som kan göra skillnad, och det hoppas att vi kan förmedla ut att hur viktigt det här är, och framförallt i nuläget när det ser ut som det gör. Så vi hoppas att alla hjälps åt nu. Men då tackar vi för det här mötet idag, och vi hörs igen den 17 mars klockan 09.00 om ingenting annat inträffar. Så tack för ert deltagande och på återhörande. Hej då!